Jag heter Åsa Norman och arbetar som textilkonstnär. Och jag har varit på residens på Artlab i november och december 2018. Och då har jag jobbat med att närma mig 1200-talet i Sörmland. Genom att träffa folk från hembygdsföreningen och vara ganska mycket på Sörmlands museum och träffa arkeologer där och antikvarier. Och helt enkelt leta material. På olika sätt spår liksom från 1200-talet. Så min tid som jag kom in på genom en bok som jag läste av Jonna Bornemark när jag pluggade på Södertörn, som handlar om Mechtild av Magdeburg, som var en begin som levde i Tyskland på 1200-talet. Och begin var en rörelse som fanns då, finns fortfarande idag aktiv, en katolsk rörelse kan man väl säga, som många kvinnor, flest kvinnor var medlemmar i, och de verkade i staden och hade lite verksamhet som ett slags kloster, fast de var inte nunnor men de var inte heller gifta. Så det var som en kvinnoorden som arbetade med att tolka Gud, men också med hantverk och liksom trädgårdar och ta hand om sjuka och gamla och så. Och Mechtild då skrev väldigt fascinerande texter om sin relation till Gud, men också sin relation till sin omvärld, och mycket kring auktoriteter och hon förhöll sig till det och så. För man tänker på 1200-talet som något väldigt mörkt och så här fruktansvärt, och att det bara var lera typ i hela världen. Och sjukdom och så, eller liksom, det är den bild man kanske tänker kring så nu idag. Men då började jag tänka så här på Mechtild. Hon måste ju ha haft flera andra omkring sig, och att det fanns ett slags motstånd mot det väldigt auktoritära samhället och de tydliga reglerna som fanns. Så därför så ville jag se vad som hände i Sörmland på 1200-talet.